who's a good boy? I am. Wow, nan det då? Nani! Hej, vi kör. Hello. Hello. Past the square, past the bridge, past the mills, past the stacks. On a gathering storm comes a tall, handsome man in a dusty black coat with a red right hand. Jag behöver bara gästas eftersom jag... Oh, hallå. Jävla tid faktiskt. Holy fuck. Vad är det för köp? Alltså, är det Oscar på för... I have chlamydia. Oj. What? Kolla, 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 kolla. Leon. Hon har så tur! Nu har jag typ tittat dock. Jävlar, holy. Wow! Vad beredd är hon? Ska vi springa in igen då? De kan säkert vara här också. Nej, vi måste gå vidare. Vi måste 100% den här bussen. Det har vi dem. Slåss, fight to the death. Rengar, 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 rengar. Ja, han är död. Jävlar, vad ska vi göra? Jag spelar ju. Vad händer? Splittat, splittat den. Här. Oops, jag använder inte Barry. Jag steg. Där du. Snyggt! Jag har stun, jag har stun. Min kappa den bara. Ja, ja, ja. Vad gör hon? Hon är sämst! Hon är sämst! Vad är det för autoattack ni gör? Jax, go top, what the fuck. Alltså, såg ni hur snabb jag var när jag flashade ut? Nej, men vad gör du? Kan du spring? Kom, jag har det, jag har det, jag har det. Nej, spring, har du fan inte! Jag har det, trust. Ah, ja. Jag är så jävla bubebit! Trollarna, oh my god. Holy fuck. Go next, eller? Har du gjort? Man går för typ skimmelsrus saber och sen skimmelsrus. Oj. Hör jag! Arigato! Wow, ingen flash. Ah! Oh no! Spräng! Spräng först innan vi vinner! Nej, jag klickar fel knapp! Jag klickar fel knapp! Jag klickar fel knapp! Jävlar, vad kör! Kurushimi kara kaihou shite yaru! Hur fan mår du? Bitch! Jävlar! Oh! Let's go, bitch! Du bara åt med den jävla passiven, alltså. Data mid wins. Unlucky. Awoo. Report fizz. Thank you.
Yeah. Get Hunter, I am AFK. Report this win trading CBA with this dog. Look, Jay's XD. Touches to enemy tower. We have no ward. Topside, it just runs to tower. And then he's like, WTF, I get ganked. Oi, hallå. Oj jävlar, jag är inte sämst. Här, rädda mig. XDXDDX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 D
Your motivation level. Nu ska vi ha det. Lion Kevin. Ja, jag tog en shot utan skillshots. Jag kan börja med en. Ja, vi har vunnit. Flasha han. Ja, han är död. Han är fucking död. Nej. Jo. Okej. Nej, han är inte död då. Nej, han är inte. Jo. Typ skimmelsrus. Vi tar den här järnväggen. Ah, nice. Nani? Holy fuck. Det kan ju vara så att hon såg... Åh nej. Grön. Ja. Hur mår du? Smält han. Ja, det är så jävla bra. Och så tar vi den här. Bajta den. Nu åker vi kappa dem. Åh! Nani! Nej, fan. Åh! Åh! Ska du köpa Håkan Hellström-biljett så kommer jag fan skjuta dig för dig innan du hinner köpa dem. Vad fan? Varför är du så omogen antagligen? Jag ska på Håkan. Skjuter jag dig också? Kan vi göra oss alla en tjänst och skjuta dig själv? Trev. Kom Queen och bara poppa det. Är det? Jag var outsäger du blev. Är det någon som vill ha nybakta frallor i botlane? Jag kan gärna ta. Du är lite glad där det va, Erik? Vi diver honom. Oj, vi diver honom. Vad gjorde du? Låg missklick guld, eller? Nej, det var jag lagt i. Oj! Flash efter! Nej, jag har knockat Benny med. Ja, jag är med. Han dodgar den. Va? Jävlar, han är fan stor. Okej. Rädda den här jävlar. Vad jävlar, det gör vi där. Hallå eller? Okej. Järvan. Där är Järvan. Och sen har vi han också. Och så han med. Nej, vi har in! Stopp! Nice. Ignoitad. Alltså, vad är det som hey, är? Hej, vad så jävla snygga vägen där alltså. Och jävlar. Okej, Claes, kan du knocka? Nej, inte okej. What the fuck? Jag skickar sönder mig. Jag går med, det är bara att köra. Fuck, jag var med. Dörpis TP'ar in. Dörpis TP'ar in. Pipo. Gurra, du fick inte ens en assist. Vad fan hände? Va? Du fick inte ens en assist. Nybakta fralle. Snyggt. Jag uppehöll dem. Ja, nu poppar ju du alltså. Kör. Åh, oh, det är fan penta. Jag ser pentan. Penta. Åh! Fucking nerd! Nerd screams sådana där.